Resources that are not paid for easily becomes invisible. Such are the environment, the natural resources. They were once given for free, but they are not free any longer. They already cost. It's just that we did not receive the bill. In some places, they have been presented with a bill. That's why I think it's extremely important that we have this polluter pays principle, that the polluter really pays for what he is letting out to the environment. What do you think? Yeah, it's very important, that's true. What about in Poland? Have you implemented this kind of principle? The firm has to pay if it takes resources. Okay. Then if it produces any pollution, it has to pay. Even if the amount of pollution is lower than the standard, the set standard. Okay. And if you have more pollution, then it is set on standards, then you have to pay a fee, of course. What about the money that you get in from this one? Are you using it for environmental purposes, or does it just go into a central budget? Or? Well, we have kind of smart solution for this, because we have funds, community funds and the national fund. Then you get we collect all the money to the fund, yeah, and we use it for environmental purposes. So we have we can pay this money for a certain project, environmental friendly project, whatever, or the firms can get the loan from the fund with low interest. Yeah, that's how it works. Okay. Not really. I think that too much money is put into bureaucracy, and the administration and the funds take too much money. And I think that this money could be put another way, and it could be better for the environment. In order to ensure sustainable use of the Earth's resources, we pay a special tax. It has to be paid for exploiting ground and surface water reservoirs, for polluting our water and air, for dumping our wastes. Before we look at the details of the new packaging tax, let's have a look at a place where it could be well used. Rizikalns glass factory, where waste glass is recycled to produce new raw materials. According to the revised natural resources tax law, income derived from the packaging tax has to be redirected as subsidies for industries such as this that recycle to produce new raw materials. Do tā brīdī tehnoloģija mūs ļauj izmantot līdz 30% stikla lūžņu. Un arī šodien caur to vien mēs iepērkam dienā kaut kur līdz 120-130 tonnas stikla lūžņu dienā. Teiksim, ja stikla lūžņus attiecīgi sagatavo pārstrādē, var izmantot arī līdz 70% stikla lūžņu, teiksim, mūsu ražošanas tehnoloģijā. Bet tam ir nepieciešama nauda. Teiksim, dotā gadījumā mēs izmantojam un iepērkam stikla lūžņus tādēļ, kad mēs viņus varam izmantot un iepērkam viņus tik daudz, cik mēs varam izmantot. Mēs esam ieinteresēti savākt lūžņus, viņus pārstrādāt, un dotā gadījumā šeit labums ir visiem. Gan mums kā ražotājiem, teiksim, mēs iegūstam izejvielas labas kvalitātes, teiksim, nav jāievad
tieši izeju materiāli, gan valsts, teiksim, gan sabiedrība, gan apkārtējā vide, jo tie lūžņi nenonāk. Šīs kaudzes jau par kaut ko liecina, teiksim, visi šitie lūžņi, kas atrodas šeit, viņi nav nonākuši Latvijas mežos, Latvijas izgāstuvēs, nemētājās pa ceļām, pa ielām. Ir vienkārši jāveido ekonomiskie nosacījumi, lai būtu izdevīgi šādiem taras pieņemšanas punktiem eksistēt, un lai būtu izdevīgi dzērienu ražotājiem savus dzērienus pildīt atkārtot iepirktā tarā. To var izdarīt ar ekonomiskiem instrumentiem. The old law foresaw that the packaging tax was calculated on the value of the packaged goods. Hence, the more expensive the goods, the higher the tax, with no relationship to the value or potential hazard of the packaging. This caused lots of confusion for food producers. In fact, the new method of calculating the tax was introduced to reduce the administrative confusion for custom officials. The tax is calculated taking into account the weight of packaging materials, weight of enclosed goods, value of packaging material, value of enclosed goods. Now the taxpayer will be able to choose one of the four calculation methods based on the weight of the packaging or the goods or on the value of the packaging or the goods. Now the law has been passed, but one of the groups lobbying for the revised natural resources tax law was the non-government organization, the Environmental Protection Club. Before the sitting of Parliament, deputies were given common meadow flowers and reminded, don't forget nature. For nature is a bill, and the bill requires that there is an owner. The owner of the environment, that is us, or if we want, the state. The state may present a bill and of course has the alternative not to sell the environment. Many parts of our living landscape we do not want to sell, even if it has a large market value. Значит, в лучшие времена мы делали 130 тысяч в год. Ныне 130 тысяч. В год брикетов. Брикетов. Да. Угу. Ныне, поскольку, так сказать, ограничены сырьем, порядка 50 тысяч ежегодно угу. шлепаем. То есть сырье раньше, насколько я понимаю, приходило из местных источников. Свое, да. Здесь вот, там за зданием начинается болото угу. торфяное. Значит, порядка 10 тысяч гектаров. Общий массив такой компактный, значит, мы выработали порядка 6, остались окрайки, сельское хозяйство и так далее. А сейчас топливо будет? Сейчас мы используем и привозной торф, и мелкосортные угли, которые плохо горят в этим коммуналке, да и в промышленных производствах. И даже используем древесину, переработка древесины на спирт. Привозную это откуда? Привозную здесь рядом расположенные предприятия, в том числе из Гомельской области, нашей Минской. Угу.
Значит, я хотел бы одну особенность сказать вам, вы вопрос не задаете. Вот там, если оператор видит, вон, отсев торфа, значит, тут комплексно решался вопрос. Отсев использовался в котельной для сжигания и для выработки собственной электроэнергии. В комплексе решался эта проблема. А энергия идет на нужды самого завода? Энергию потребляем, сами обеспечиваем и чуточку-чуть отдаем в систему, в целую систему. А вот, собственно, ТЭЦ, это тоже нужды завода или вы как-то и на город тоже идете? Ну, наш город нельзя, наверное, городом. Поселок, порядка 3000 населения, но отопление идет туда же. Domāju, ka tā ir perspektīva lieta. Tagad daudz benzīna kompānijas pārņēma vecas stacijas, un tas būtu tas īsākais un lētākais ceļš, kā atveseļot to vidi. The old petrol station was built here in the 1950s, when the protection of the environment and human health were only of transitory importance. Since that time, no repairs or major overhauls have been undertaken here. 1 year ago, this site was added to the privatization list and was purchased by Statoil. Mēs konsultējamies ar vidas konsultāciju biroju un secinājām, ka grunts un gruntsūdeņi ir ļoti piesārņoti. Tātad bija vajadzīgs kāds projekts, kā atveseļot šo gruntu. Construction works began in mid-September. The pollution of 40 years has been removed. When removing the old underground storage tanks, even the asphalt caught fire several times. Tā faktiski tipiska parādība padomju laika benzīna tankiem, kas darbojās no 50, 60, 70 gadiem. Altogether, more than 1,000 cubic meters were removed from the site and taken to a specially prepared area outside Riga. During the spring of 1997, this soil will be mechanically and microbiologically treated. The newly installed filters and drainage system will prevent the pollution of the exchanged soil. Mēs esam ievietojuši gruntsūdens novērošanas akas, tad mēs redzēsim to starta situāciju, kāda šeit ir, un tad nu, pāris gadu laikā mēs varēsim vērtēt, kā šī situācija mainās, un pēc mūsu prognozēm šajā situācijā jau vajadzētu mainīties labo pusi. The higher the target, the better the result. Investments that will prevent or minimize accidents are always cheaper than cleaning up after them. Statoil has invested $40,000 in pollution prevention, monitoring and soil remediation. Gribētu nošķirt šeit izdevīgumu un neizdevīgumu. Tie iet runa par nākotni, kas šeit būs, kādā veidā šeit izskatīsies pēc 10 gadiem, varbūt 15 un vēl vairāk, jo mēs šeit esam uz ilgu laiku un tāpēc mēs atbildam par to vietu, kur mēs esam. The company environmental consultants know of many petrol stations in Riga in need of redevelopment, works and soil remediation. Safety directives governing the transport of fuels also need improving. Well, it's really positive that we change our standards and we change our laws, that this environmental politics is changed for better. Yeah, but you know, the standards, it's not enough because people should respect the standards. And there is, I think that we should make more pressure on education, not only standards. Yeah, it's a big problem because the politicians are talking about standards, but people don't care about it.
And that's the biggest problem. We have to change our law, I think, because our law it's not good for environment. But I think this information thing is really important, because if you talk about consumer behavior, that's of course partly a result of information and education. Nature is important to all of us, but what does it really mean in terms of economy? The environmental values of nature is studied by economists and systems ecologists from Poland and Sweden working together. Miljön, miljökvalitet är mycket värdefull och viktig för människors välfärd. Men det finns få sätt på vilket detta kan komma till konkret uttryck och i synnerhet till ekonomiskt uttryck, eftersom miljökvalitet inte låter sig handlas på någon marknad i allmänhet. Så ekonomer som vanligen tar folks agerande på marknader som utgångspunkt, för dem är det här ett komplicerat problem. Ekonomer resonerar i allmänhet så att folk visar sina prioriteringar, sina avvägningar mellan olika knappa resurser på marknader. Och om marknader då saknas, så finns inget synligt tecken på vilka avvägningar som folk är beredda att göra. The Baltic is the most polluted inland sea in the world, and one of the major problems is overnutrition, eutrophication. The sea is constantly fed with too much nutrients like phosphorus and nitrogen. The result is an increasing growth of organic material and also a lack of oxygen, which is a danger to many forms of life in the sea. The environmental values destroyed by this pollution are hard to estimate. What is then the cost for a cleaner Baltic Sea, and are we willing to pay the price? Ett sätt att åtminstone försöka uppskatta det totala värdet av åtgärder riktade mot övergödningen av Östersjön, det är att använda sig av intervjuer eller enkäter av befolkningen i de olika länderna för att ta reda på vad de totalt sett skulle vara villiga att uppoffra för miljöns skull, i det här fallet övergödningen, att minska övergödningen av Östersjön. Så vi har genomfört parallella enkätundersökningar i Sverige och i Polen, bland annat använt identiska enkäter för att få så jämförbara resultat som möjligt. Och i de här enkäterna så har vi helt enkelt tillfrågat folk om vad de skulle vara villiga att betala för att göra ett åtgärdspaket riktat mot övergödningen genomfört. Vad de skulle vara villiga att betala i form av en miljöskatt som öronmärks just för ett åtgärdspaket mot övergödningen. Och då visade det sig att både svenskar och polacker är villiga att uppoffra ganska stora belopp för att minska övergödningen. Jag ska nämna här att i de här enkätundersökningarna så har det ingått som förutsättning att alla i ett land ska dra sitt strå till stacken, såväl allmänheten som företagare och jordbrukare. Så det gäller en solidarisk börda på det sättet. Vår utgångspunkt när vi har beräknat kostnaderna för ett sånt här åtgärdspaket för att reducera tillförseln av näringsämnen till Östersjön med 50%, det är att försöka beräkna det kostnadseffektiva åtgärdspaketet, det vill säga det paket som får till stånd ett givet resultat på billigaste möjliga sätt. Och det där innebär då att eftersom olika länder kan vidta olika dyra åtgärder, i Polen till exempel, så finns möjligheten att reducera utsläppen ganska mycket till tämligen låga kostnader. Det finns en hel del åtgärder man kan genomföra där som är relativt sett billigare än i Sverige, där det kan fordras mer tekniskt avancerade lösningar för att få ner utsläppen. Vi har utgått ifrån det här kostnadseffektiva paketet av åtgärder för hela Östersjön för att minska övergödningen.
Och summerar man så man får fram totalkostnaden för det här åtgärdspaketet, då kommer man upp i en totalsumma på ungefär 31 miljarder kronor per år som det här paketet skulle kosta sammanlagt för alla Östersjöländer. Och det är en stor summa, så då kommer ju frågan mer eller mindre automatiskt ifall det finns nytta av ett sådant åtgärdspaket som kan balansera de här kostnaderna. Och för att få något grepp om den nyttan så har vi gjort en motsvarande summering från våra enkätundersökningar, summerat folks betalningsvilja. Och där visade sig att summan av betalningsviljan för också för alla Östersjöländer summerar till ungefär 31,5 miljarder kronor per år. Så de här, det verkar alltså som nytta och kostnader balanserar varandra ungefär ganska jämnt. Economic decisions make our common future. Let's hope that the value of a clean environment is considered to be high enough to meet the cost. To start counting as if nature is worth something, we need to have an owner who wants to get paid for the service, and we need a price. This is possible to arrange. We, all of us living in the country, are the owner. We can actually find out the price. Of course, there is a market for both leisure and economical interests. There is room for both people and animals, and still there is possibility to gain economically from what nature can give us in a way that won't harm environment. If we do so, you could say that we have started to pay back to the environment. It is more sustainable if we pay for what we use of our natural resources and environment. This will lead to a different economic life, for example, less unemployment. Kan man beskatta miljöproblem så är det inte någon intäkt som man kan leva länge av, eftersom problemet ska ju försvinna förhoppningsvis. Och då måste man skilja lite grann på lättlösliga miljöproblem och svårhanterbara. Och när det gäller de lätta problemen så ser vi som svavelutsläpp eller kväveoxidutsläpp eller avfall. Det menar jag på att lägger man skatt på de utsläppen så kommer problemet snabbt att minska och därmed också intäkterna. Så det är en ren miljöskatt som inte är så viktig i skatteväxlingssammanhang. Om man sen går däremot in på de stora miljöproblemen i västerlandet idag, det är ju framförallt trafiken och energin. Och de är klassificerade som så kallade oelastiska problem. Det innebär alltså att det är väldigt svårt att minska utsläppen. Det kostar mycket att minska koldioxidutsläppen. Det kostar mycket att minska elanvändningen. Och när man då lägger skatt på den typen av verksamhet, typ kärnkraften, koldioxidutsläpp eller till och med allmän energiskatt, så rör sig, så att säga, om man beskattar ett sån vara, exempelvis bensin, med 10% prisökning, så kanske bara bensinkonsumtionen minskar med 2%. Det innebär att man alltså i varje minskning man uppnår så måste man skruva på ganska mycket i miljöskatter, vilket gör att man alltså kan få intäkter till finansen, till de offentliga utgifterna, till skola och sjukvård, och samtidigt så minskar problemen. Och det kan låta som en paradox, men det är alltså beroende på att det är oelastiskt, så måste man alltså höja skatterna procentuellt mer än man får minskade problem. Miljöutsläpp, alltså utsläppen, är accepterade som miljöproblem. Att minska kväveoxider, svavel, kadmiumutsläpp, koldioxid, kärnkraftsavfall, den typen av problem. När vi sen går in på att hushålla med kanske skog som en förnyelsebar resurs eller metaller, då har vi inte lika många politiker med oss direkt. För då är man inne på att det finns väl då ett korrekt pris idag på koppar, anser många. Eftersom det finns en äganderätt på koppar så finns det också då ett spontant pris på en kopparmarknad. Och då antar man att den framtida betalningsviljan finns och syns i dagens priser. Andra ekonomer menar att det inte så är fallet. Att även säga de varor som har äganderätt, metaller, inte heller de har ett korrekt pris. Och även de måste alltså därför ha en extra prissignal på sig, så att barnbarnens behov syns
i dagens pris så att vi snålar mer så att de kan använda resurserna längre. Och det är nog det, tror jag, det nya i diskussionen om uthållig utveckling och det här med miljöutrymme, att vi måste alltså också minska per capita-användningen av energi, metaller, vatten. Vi måste ha en slags effektiviseringsrevolution, en teknikrevolution och en livsstilsförändring som gör att vi i västlandet måste minska vårt så här, resurstryck på klotet. You know, I don't think that the market economy can handle the environmental problems by itself. So, how should it be handled then? Well, I'm quite convinced that this is an area where the state has to intervene with different kind of economical instruments. It has to be more profitable for a company to have a cleaner production than not having it. Well, don't you think that it will take us to the point that one day we will have much higher unemployment because of this? Well, this is of course the other side of the problem. I don't know what to do about it. Yeah. Our economy is very much a global one. Goods are bought all over the world, produced in one place and consumed in another. Is this sustainable? Again, the bill is not paid. Transport is using fossil fuel and pollutes the environment. Sustainability has a component of self-sufficiency in it. We have to ask, what is the unit of sustainability? Is it the world, or is it only a part of it? What about the needs of the society, the city or the household? Are they helped by world trade, or rather, how much are they helped by world trade? Är det bra för miljön och för ekonomin att vi handlar och transporterar varor och tjänster över långa avstånd mellan länder? Det finns egentligen inget rakt svar på den frågan. Som ekonom så säger man att ja, det är bra med ökad handel. För att handel betyder dels att vi har en ökad konkurrens. De svenska företagen till exempel tvingas och konkurrera med utländska företag, och då har de ytterligare så här press på sig att effektivisera sin verksamhet. Handel leder också till att länder specialiserar sig på att producera de varor som man har bäst förutsättningar att göra på ett effektivt eller billigt sätt, så att de så här knappa resurser som finns givna används på ett så effektivt sätt som möjligt. Man får ut så mycket varor som möjligt från givna resurser. Och det leder då till så här, ökad tillväxt och ekonomisk utveckling. Och är bra för ekonomin. Det kan också vara bra för miljön genom att just resurserna används på ett så effektivt sätt som möjligt. För att det här dock ska förverkligas så krävs det att man har en effektiv miljöpolitik. Och om man väger in så här, miljöfrågorna och miljövärdena så är det inte lika givet att svaret på frågan blir ja längre. Därför att det är så mycket av de miljövärden som vi har som inte finns i de ekonomiska beräkningarna, som inte finns i BNP-begreppet eller internaliserade i priserna på marknaden. När vi handlar mellan olika länder så är det egentligen det allra konkretaste och mest handfasta uttrycket för att vi påverkar varandra. Vi börjar konsumera andra saker, kanske mer saker. Vi använder nya tekniker och så vidare. Och just ett miljöperspektiv så är det intressant att handel med nya tekniker, nya sätt att producera saker kan ju vara ett väldigt, väldigt positivt för miljön. Och inte minst i Östersjöregionen så har man ju sett det i hög grad redan. Men handel leder ju också till att, så att säga, vårt levnadssätt förändras. Och där kanske västvärldens många gånger väldigt slösaktiga livsstil också exporteras, så att säga, som en följd tillsammans med de varor som vi säljer. Så att det påverkar miljön på väldigt många olika sätt, det här med handel. Ökad handel betyder ju också att avståndet mellan konsument och producent många gånger ökar. Och det betyder att man som konsument får svårare och svårare att veta hur har den här varan producerats, under vilka förutsättningar och hur har miljön eller människor påverkats runt omkring.
Och så att det är många, så att säga, mycket information som kan gå förlorad på vägen när avstånden ökar. Is it necessary to have a conflict between economy and environment? No, I don't think so. I mean, everybody will gain from a good environment in the long run. Yeah, exactly. And I also think that if you continue polluting like we do now, the price in the future will be so high that nobody will be able to pay it. And to whom we should pay it? Yeah, that's the question. Who are we responsible for? In fact, which region should be sustainable? That one that supports itself? This is an interesting question. Is it the world, European Union, a country, or the Baltic region? The Baltic region is, in fact, starting to look like an economic unit. With the old polarization between East and West gone, there is a new age of cooperation in the Baltic Sea region. According to Professor Kivikari, a Finnish expert on East-West trade, the legacy of the Hansa lives on. A revolutionary change has taken place in the Baltic region economy. Well, I think the most decisive change has been that now we have simply 9 or 10 market economies around the Baltic Sea. It means that naturally, without any special measures by governments, demands and supplies are united in this region, because companies are seeking for profit, they are selling at good price, buying at low price, and they are locating their production processes in places where the production conditions are favorable to them. So if there are no very bad and big barriers for trade between these markets and areas, the companies try to combine or unite these national markets, and that's decisive point for development. And the role of governments is foremost to remove the barriers between national markets, and that is the process which is also going on. The barriers could mean European Union. Well, the barriers, we have a single market in European Union. There are no more any barriers. The most barriers are between European Union and former socialist countries, and maybe even more between former socialist countries, between Russia and Baltic states, between Poland and so on, and Baltic states and Russia. And the character of barriers is mainly, I would say, functional. There are still tariffs and some quotas, but the main barriers are functional, institutional. The cultures and ways of behavior are so different in the East and West, and it is the main obstacle to make this one market area. The barriers between Russia and the Baltic states are mainly political. The barriers between Russia and Western countries are economical. And the barriers between Russia and Finland are practical, for example in the field of transportation, and they are not very easily predictable. But barriers aside, the last 5 years has seen a new company strategy, a more aggressive one. Well, if not aggressive, at least active, very active, I would say. Nowadays, Finland is the most important partner to Estonia, for instance. And there are approximately 2 or 2,500 companies which are doing business with Russia, and earlier only a few hundreds. Now there are as many companies active in Swedish market as in Russian market from Finland, and I think that we have worked pretty well. And if we think the big Finnish companies or big Swedish companies or German, they have to reorientate their business now, because it was not possible for them earlier to see Baltic Sea region as their home market, because it was really split into two parts. But now many companies which are already globally oriented, they have now reoriented so that Baltic Sea region is now their home market, because all these 9 or 10 countries are
united as a market area, because they are now market economies and they have been in position to rethink their strategy in this near area, so to say. So it is your belief that the Baltic region could form an integrated economy? I think it's very possible, and you know, it's very popular to speak about the regions of Europe or Europe or regions, and this means both sub-regions which are inside a certain country, but also so-called mesoregions, which can comprise whole countries and parts of some countries. And Baltic Sea region or Baltic region is very typical and I would say quite well known even as a potential mesoregion. It is not yet completed, but it is on a way to be a real mesoregion. If nobody will harm this process, it will go further, and I think that after a few years we can really speak about the mesoregion. Det gamla grekiska ordet oikonomia betyder hushållning, och att väl förvalta våra gemensamma tillgångar, det är just vad man försöker att göra i Hågaby, som ligger i utkanten av Uppsala. Det som tidigare var ett vårdhem byggs nu om till bostäder. Just Hågaby har så många exempel på att vi hushållar med ekonomiska resurser. Om man säger någonting först om ombyggnaden, så var ju valet här. Ska vi riva området och bygga nytt, eller ska vi riva och låta det vara? Eller ska vi bygga om det och återanvända en del av det som fanns här? Och då blev det senare, det vill säga man återanvänder husen, fasader, tak, grunder, ledningar, vägar. Det som går att använda återanvänds, och det gör att kostnaderna för att bo här blir i slutändan 10-20% billigare än i andra områden. Det här är en modell över Hågaby om några år i framtiden, närmare år 2000. Då kommer den här delen, det gamla vårdhemmet, att vara helt ombyggt till bostäder med en centrumdel då. Vi vill göra det här till ett litet centrum i atmosfär för solcellsteknik, för ny avloppsteknik, med samlingslokal och med kanske ett litet stall och café och så. Sen kommer de som bor här i Hågaby alla ha sina uteplatser, men man kommer också kunna odla. Ekonomi, ekologi och så socialt då, det är de viktigaste punkterna som gör att vi har valt det här boendet då. Ekologiskt naturligtvis för att vi vill bo i friska hus. Vi vill kunna veta att vi ska inte behöva flytta för att det uppstår dålig luft i husen, eller dålig lukt, eller dåliga material. Det har ju redan jobbats för i de här nyrenoverade husen då, som Uppsala Hem har. Så ekologin är oerhört viktig. Och så ekonomin då, att det förhoppningsvis ska kunna bli billigare att ha allting lite närmare i mindre skala. Så nu har vi då skola och lekskola, och så har vi då arbete vissa dagar i veckan här intill hemmet då. Och det sociala är också oerhört viktigt då, att det bor människor som har visioner och som vill någonting med sitt boende och med sin grannskap, så att säga. Det man gör i livet är det som är viktigt, både för den lilla familjen och för det större sammanhanget. Det kan man få ganska nära. Att kunna arbeta nära hemmet och barnen är ett ideal för många av de boende i Hågaby. I området finns många tomma lokaler och flera verksamheter har redan etablerat sig. Förutom smedja och frisersalong finns här även krukmakeri, några mindre butiker samt dessutom en restaurang. En lite annorlunda sida av arbetslivet i Hågaby är det exempel på en slags informell ekonomi som Anki Salomonsson och hennes familj har startat.
det är ju inte vettigt att bara köpa nytt hela tiden när det redan finns färdigproducerade saker som är fortfarande utav gott och användbart skick. Det kan vara små detaljer ibland som gör att en sak inte används. Eller det kan vara så att det är fel person som äger den. Vi lagrar saker i våra förråd tills vi flyttar kanske. Och då upptäcker vi att det här kan vi inte ta med oss, då slänger vi det. Men så tycker inte jag att vi kan fortsätta att leva. Vi behöver ha våra resurser till andra saker än att producera nytt hela tiden. I vår affär här så har vi ett system där vi i första hand delar ut poäng. Om du kommer med en soffa till oss och så ser vi att ja, den här soffan behöver vi inte göra så mycket med. Du kan få, säg, 150 poäng för den. Då är en poäng lika mycket som en krona. Och de poängen kan du använda och handla för i vår butik här. 60 kronor blir det där. Du har kvar 40 poäng. Jaha. Mm. Då jag bara har 20 kronor av dig. Ja, just det. Mm. Ja. Varsågod. Tackar. Jag lägger det där i en påse. Ja, bra. Det är min vision att det här området ska ha kunnat ta vara på de många olika typer av resurser som ett uthålligt samhälle kräver. Därför att det rör sig då inte bara om fysiska resurser, vatten och luft och sådana saker, utan det rör sig också om att det fungerar för oss människor i vardagen, att det fungerar ekonomiskt, tidsmässigt och att vi trivs med varandra och vill bo kvar. Well, at the Rio Conference, many people were very optimistic, and I remember I gave a kind of colder warning about the results so far, saying that yes, there is progress in many fields, there is some progress in some fields, but also in several areas no progress at all. And I think I would repeat that now 5 years later. But it means also that what I said is right, progress in many fields. For instance, the Montreal Protocol, which was really a breakthrough, means international cooperation to really fight the threats to the ozone layer. And also a new type of international agreement where majority decisions can be made. But in so many other areas, very little has been achieved with regard to international cooperation. We should use our money to increase, to use investment in areas where you really can have a cost-effective result. Now, if the international agreements are formulated to be cost-effective, we who have already achieved a high level of environmental quality can invest to reduce the pollution in those areas which are in great need. We are all affected by all pollution wherever in Europe it comes from. I see it not as something that will happen, but as something that can be made to happen. There are many possibilities before us. We can create a world commonwealth of some kind, which is peaceful, which can guarantee sufficient resources for all people to live and to pursue their own ambitions, their own cultural values and beliefs. We could also create an inhuman world of dictatorship, or we could create an impoverished world where there will be resources only for a small fraction of the human population. Which of these worlds we will create, or which of them in between, is not yet decided. It's up to us. Therefore, it's not a question of trying to foresee the world. It's a question of seeing the possibilities and acting wisely so that the world that we do create will be favorable for human life and human well-being.